Igen. Ligger här efter en skön Wim Hof andning, måla bandträning med föregående meditation. Och man tänker ju lite då. Det drar ju iväg åt alla möjliga håll. Det är spännande. Det är ju tanken som ger känslan. Och det är ju där vi måste jobba. Mamma hon kokar kaffe. Och ja, det var ganska länge sedan jag drack en kopp kaffe nu. Faktiskt. Tre grabbar som är ganska duktiga på vad olika gifter gör med våra kroppar. Som jag kommer dela här under. Beyond the Veil tror jag att den heter. Man blir ju ganska bra på saker när man fördjupar sig och är lite oberoende. De företagen som är intresserade av att få ut marknadsföring av just att kaffe är bra och publicera i mainstream media, det är en helt annan sak. Men att själva förmågan att tänka minskar med nästan 50% efter en kopp kaffe. Kanske skulle få folk att börja fundera lite. Men som sagt var Jason Kristoff och hans två gelikar kan mycket mer om det där området. Liksom alkohol, hur det påverkar cancerframkallande. Istället för att lyssna på alkoholföretagens predikningar. Det är ju just det här som är så svårt idag. Ja. Och själv har jag varit likadan. Jag har ju varit i mina lägre chakran. Tittat på porr. Druckit alkohol. Ätit kött. Och ätit fisk. Jag tror att 95% av den totala mängden gifter vi får i oss är från kött och fisk. Ja, det är inte dåligt. Och sen går man ut, jag tittade ju lite på mainstream media. Att man skulle försöka vara lite duktig med att Sverige var bra på medelhavskost. Som just bygger på fisk. Man vill ju ha ihjäl oss alltså. Hur så är det? Det är ju så det är. Man vill inte gå till botten. Det är bara när man är hängivet passionerad, oberoende, forskande, som man kommer fram till saker och ting. Om man tillhör någon organisation eller något företag så är man inte betrodd. Så är det. Ja, igår så var det en som var roligt som ringde och tyckte att jag skulle berätta att det var något på gång i Barcelona i augusti med teamet. Jag fick inte säga vad teamet hette och att de hade skrapat ihop 14 000 papperslappar som man kallar det. Det är lite roligt. Ja, det är ju just någonting som man konstruerar ifrån luft. Har funnits väldigt, väldigt kort tid på den här planeten. Pengar alltså. Tanke på hur länge människan har funnits. Inget heller riktigt som kommer ut ordentligt. Att det är där det ligger kring girighet, ego, vinna, tävla, hit och dit. Men det är ju vi män som behöver gå före nu och ge och ge och ge och ge. Det är jag helt på det klara med. Och det är många män som gör det på nätet. Det är bra. Jag kan bara fortsätta. En annan ringde mig och pratade i 40 minuter. Samma sätt hit och dit. Få reda på var jag befinner mig någonstans. Läser av. Jag har förstått
reportagen att varje samtal, varje kontakt med dem är utvecklade och har ett syfte. Vad det är för syfte vet jag inte. Men utifrån hur jag agerar och tänker och gör så kommer det andra, så kommer det mot åtgärder. Det finns en utstakad, planerad väg, men sen så tror jag att de också kan improvisera och det måste vara så. Jättesvårt. Men de har ju ett otroligt intresse av att veta vad jag tänker och hur jag är. Tänker också i den här meditationen mycket på mina barn och träning innan. Ja, att man inte visste bättre. Tänk man hade vetat mer. Vilken mycket bättre start man hade fått i livet. Inte bara väldigt kost. Annat. Men som sagt var, jag kan bara utgå ifrån det läge jag är i nu och göra det bästa jag kan med det. Och försöka förklara hur saker och ting hänger ihop. Att den sexuella energin är bra som eld i brasan för överhuvudtaget för spiritualiteten eller andligheten och få fart på de andra. Men man måste ju så att säga öppna alla. Och det finns massor med kunskap om det som inte jag har. Jag bara jobbar efter en utstakad plan här och berättar vad som händer. Känner mycket mer. Det kommer bli spännande att träffa Alexander på söndag. Som sagt. Den förstfödde. Fick ju massa vaccin. Fick de ju också. Barnen. Och jag skulle aldrig ge någon rådet att ge vaccin för någonting. Absolut inte. Idag. Svårt att veta vad varje sån här del ger i en helhet. Alltså felkost, vaccin, chemtrails, nanoteknik, kläderna. Mot att man då jobbar systematiskt med meditation, fasta, äta en gång om dagen, råvegan, destillerat vatten, jobba med sina känslor och tankar tillsammans med andra. Ja. Jag tror att vi får ett helt annat samhälle som sagt. Vad har man då gjort det? Om det nu är 50 000 år som de har systematiskt gjort det. Utifrån att de kände sig en hel del rätt pressad utav dessa Anunnakis eller Nephilimare som jag kallar dem. Som ändrade DNA. Så kan man ju kanske förstå vilken utvecklingsnivå de ligger på. Jag har ju bara som sagt hållit på ett tag och det har lyfts på den ena och andra grejen efterhand här. Sungazing var väl den sista. Där jag försöker titta in eller titta mot solen. Undersolen. Brann lite på högt den står så där. Nu känner jag efter så att det inte räknar ungefär sekunder. Finns på nätet. Och som sagt, det finns ju många som vet mycket mer om det här med chakran. Man kan mäta vad den ena kosten ger mot den andra. Men kött är helt värdelöst. Men det finns ju en köttindustri. Det finns en fiskindustri. Och det finns en agenda 21 som sagt var. Som vill att vi ska vara 500 miljoner. Jag vet inte riktigt när. Det är det vi
glad att mammas wifi är en bit härifrån och det är ganska tjocka väggar här. Så att jag måste gå nära för att få den här att funka. Jag kan inte riktigt få upp nätet. Frågan är vad som kommer hända med 5G som sagt. Mycket, mycket illa och mycket, mycket kontroll. Ja, det var några tankar lite hit och dit. Titta gärna på de som vet mer om vaccination, kaffe, alkohol som har fördjupat sig och hänvisar även till andra som har fördjupat sig och inte tjänar några pengar. Och sen om du fattar ditt val så fattar du ditt val. Det är det vi kan göra. Vi kan bara fatta våra egna val. Ta beslut om att vi ändrar. Så är det ju. Det enda vi har är en kropp. Jag tror att den har en otrolig förmåga att göra saker. Det är tillsammans med kärleken och tillsammans med andra som vi kommer komma vidare ifrån det här träsket. Där vi sannolikt har varit på en väldigt hög nivå för länge, länge sedan. Som naturligtvis mainstream media inte har lust att berätta om. Eller inte heller den mainstream-vetenskapen. Utan man får återigen gå till de som är hängivna, passionerade och intresserade av att veta sanningen. Och som inte är frimurare. Hårt uppvaknande det här. För många. Det kommer väl vart eftersom. Bye again.